introducera en som ni säkert alla känner, Lindman, som har visat att det är en stor, för mig stor inspiratör och skribent och ovärderlig inom SSA. Jag tycker att han är så duktig så ger han en applåd redan innan han börjar. Vi sätter ribban högt. Toppen. Hörni, tack så jättemycket för att jag fick komma hit. Tack så mycket för att ni är här allihopa. SM0JZT heter jag. Eller Tillman heter jag. I förnamn. Och så har jag ett sånt där lite exotiskt efternamn också. Tulesius. Tillman, det är ett tyskt förnamn. Och det beror på att mina föräldrar kommer från Tyskland. Och Tulesius, det är ett norskt efternamn. För att min släkt är från Norge. Inte från samma område från där Sindre kommer ifrån, men Norge i varje fall. Ni har väl förhoppningsvis sett att jag skriver lite i QTC. Och av någon jävla lustig anledning så har det blivit nästan 10 år som jag har varje månad levererat minst en artikel. Så att någon artikel kanske ni har läst. Och min utgångspunkt med det jag skriver, tanken med det, det är att jag vill att det ska inspirera den som läser att liksom tycka att det här med teknik, radioteknik, är ganska kul. Och förhoppningsvis också inte särskilt svårt. Nere i utställningen så är det många av er som har varit nere i utställningen och tittat på de här små aluminiumburkarna som jag har liggande där. För ett år sedan så började jag skriva om lite mätmojänger, eller vad man ska kalla det för. För att liksom visa hur pass mycket roligt man kan ha med enkla mätmojänger. Jag började med en dämpsats. Och det kan ju verka otroligt liksom osexigt med en dämpsats. Men om man bara tänker efter lite vad man kan använda med en dämpsats till, så är det skithäftigt. I juninumret utav QTC så kommer jag skriva om en brusgenerator. Hur många är det som tycker det är kul med brus? Det är ju skittråkigt. Men om ni funderar lite på vad man kan använda en brusgenerator till, det är det jag vill skriva om, så kommer man liksom tycka att det här är häftigt. Hörrni, men den här gången, nu har jag tänkt prata lite om mjukvarudefinierad radio. Och det har jag pratat om tidigare. Och jag var nästan lite orolig att folk som läser QTC skulle tycka att det är sån, ja, den där Tillman, han skriver bara om mjukvarudefinierad radio i ett jädra kör. Kan inte han sluta med det? Men någonstans är det så att mjukvarudefinierad radio, det har vi alla. Eller hur? Så behöver ni bara en webbrowser. Och så kan ni gå in på en SDR-radio. Och vi ska ta och hugga igen här i högen. Det här är alltså den hemsidan som jag pratade om. Här nere har vi ett gäng som håller till i Mora. Som har en